kull i straffområdet. Och det är gult kort på Kalisir. Och det är straff för AIK. Frågan är vad som händer här. Det blir den frispark. Och det är Kalisir som fäller. Han hade ju varnat från första halvlek. Men domare Ekberg verkar inte ta kortet. Eller gör han det? Åh, han kommer nog göra det. Det kommer att bli ett rött kort. Det blir ett rött kort på Kalisir efter... Blivit nollade. Man har bara fått fram tre skott på mål på tre derbyn. Senaste derbyt inget alls. Men här kommer ett skott i mål! Och då är det 1-0 genom Radic. Och Hammarby har tagit ledningen. Har blåst av. En Helsingborgsspelare har blivit liggande. Det är Liverström. Duell med Boja Turay två gånger om som uppe med armarna. Det, ni ser att det är diskussionen med flera spelare inblandade och det kommer bli en varning tror jag. Straffområdet. Här kommer Christiansen som har ett väldigt fint till. Åh, här är det straff! Här är det straff! Christiansen dubbelfintar sig förbi. Fälls och Malmö har fått straff. Får en gång till. Den här finten är avgörande. Första spontana var jag osäker och det ser ut att... Ja, jag ser det. Det är högst tveksamt. Östersund får frisparken. Charlie Colquett. Sen smäller det liksom i samband med situationens efterdyning när Isherwood går in. På ett väldigt hårt sätt. Ja, det är en väldigt, väldigt ful eftersläng. Signalen kommer ju tidigt där och sen kommer då... Som tar över Paulinhos plats. Och Paulinho sprang hela vägen ut med armarna utsträckta som... Va? Är det jag som ska byta? Varför det? Varför det? In på bänken. Han är inte helt nöjd med det här. Det är ju uppenbart. Han kastar saker omkring sig. In i straffområdet, Johan Dahlin, det är bara att bryta. Det springer in en vakt och hämtar den nu. Och det känns ju så oerhört onödigt. Och jag ser också... Det är alla andra som alla runt omkring är irriterade. Ja, Malmöklacken tittar sig omkring och pekar åt något håll. Det är någon en skild person som förstör. Ja, det känns som begravningsreserven som gör något. Satsning från Romario. Här är det dags att plocka upp kortet. Ah, titta, det är rött! Det är rött på Romario för den här satsningen mot Erik Larsson. 8 minuter spelat och Romario får rött kort av Mohamed Al-Hakim. Kalmar i underläge. 0-1 och dessutom nu med 10 man efter utvisningen på Romario. Attackerar schysst mot boll och Blomqvist. Är det straff? Ja, det är straff. Assisterande domaren. Han ber ju till högre makt att det här är inte innanför, säger han. Och det är det faktiskt inte heller. Visst sker det här strax utanför linjen. Det är vad jag tycker i alla fall. Det verkar bara som att det är den färgen och då ska Falsetas vara väldigt tacksam för det. För... Den är ju inte så konstig. Och sen att det får med en spelare till, det är inga konstigheter. Men sen går han in först där och sen den här, det är ju det som gör att...